innocent. I just want to get a little. Wow! Titta, det här blir super! Den här killen som har plåt. Det är en pig, Owen. Man ska göra lite olika. Mm. Ska vi blanda in det här så kan du göra ett stort hjärta då? Ja. Ska jag göra det? Nej, det tog fan i mig. Ja, men vänta, ska du säga. Vi blandar ihop det här så blir det ett stort hjärta.